Hej, jag heter Roger och det här är nya iPhone 13. Förra året så släppte Apple iPhone 12 och det var en helt ny stil. Eller nygammal kanske vi ska säga, eftersom den, ja, vi minns den lite grann från gamla goda tiden med iPhone 4 och 5. Men det var inte på det man släppte bara, utan man släppte också en ny modell, den här lilla iPhone Mini. Så det blev alltså 4 telefoner, 2 vanliga och 2 Pro. Det var dock lite konstigt eftersom de här två i mitten då förra året när det var iPhone 12 var ganska lika varandra, och den här Maxen var, ja, men var liksom lite mer bättre och hade lite andra saker än den här Pro. Så det var inte så stor skillnad mellan de här. I år är det däremot 2 lägre än här. De här har blivit lite uppgraderade och Pro har blivit mer uppgraderade. Så jag tänkte gå igenom vad som är nytt och vad som nu skiljer de här 4 olika telefonerna från varandra. Och vilken man ska köpa och inte köpa. Vi börjar på den här sidan, för iPhone 13 har ärvt någonting från faktiskt från förra årets iPhone 12 Pro Max. Man har helt enkelt flyttat ner de här lite större linserna i den här små formatet, vilket är lite imponerande. Och det har också gjort att man då har lagt om de här linserna. Förra året så såg ju iPhone 12 ut så här, det vill säga 2 stycken små linser ovanpå varandra. Som ni ser nu så är linserna inte bara lite större, utan också faktiskt då på sniskan, för att de ska få plats i det här lite mindre formatet. Och framförallt i den jättelilla iPhone-minnen. Men som ni ser så har också linserna vuxit lite grann. Och det är liksom ingenting som vi egentligen märkte faktiskt från på förra året. Från 12an mot 12 Pro. Men här ser ni att de har vuxit lite grann. Och tar man och tittar på årets Pro så ser ni att linserna har blivit jättemycket större mot förra året. De är gigantiska helt enkelt. Men vi börjar prata om de här 2. Det här är alltså Minin och det här är den vanliga då, som heter iPhone 13. Båda de här har fått bättre batteritid, vilket då framförallt på den här har varit någonting som har varit någonting efterfrågat. Batteritiden, det här är fantastiskt litet format på den här telefonen. Men batteritiden har ju varit, man får inte använda den speciellt mycket helt enkelt om man ska köra den här. Men i år har den fått 1,5 timmes mer batteritid, så den borde räcka lite mer på dagen i alla fall. Alla de här telefonerna har blivit lite tjockare och fått mer batteri. Och därför då bättre batteritid. Och det gäller ju för allihopa. Det som har hänt framförallt med de här kamerorna är att den här vanliga vidvinkeln då har fått någonting som fanns i Pro Max förra året. Och det är att sensorn är liksom fysiskt stabiliserad. Och det gör att man får lite bättre bilder när det är helt enkelt ett dåligt ljus. Överlag så tror jag att man ska förvänta sig lite bättre bilder från de här i år. Men skillnaden är nog inte sådär jättestor. Vi saknar fortfarande telelinsen och vi saknar fortfarande LiDAR på den här. På insidan av allihop på de här så finns det ett nytt chip som kallas för A15. När vi har gjort tester på de här så är skillnaden mot förra året inte speciellt stor. Och skillnaden mellan de här och Pro är också att den här har 4, eller de här har 4 GPU-kärnor, alltså det som hanterar grafik. Och när vi har testat så är prestandan, ja, men ungefär som förra året faktiskt. Det är skillnad liksom, ja, men 10-15% skillnad lite grann så där. Men det är ingenting som är dramatiskt. Överlag så är inte skillnaden speciellt stor på då Mini och 13. Det har kommit en ny färg. Den här tycker jag faktiskt är superläcker. Det är en rosa som i de flesta ljus är typ vit. Men ibland då skimrar till med rosa. Jag tycker den är skitfin. Men det finns också svart och vit och en ny blå. Men annars har det liksom inte hänt så mycket. Så har du en 12 eller en 12 mini så kan du lugnt sitta i båten och behålla dem helt enkelt. Du får lite bättre batteritid på de här och får du jättebra betalt för din gamla telefon, så kanske det är värt att uppgradera. Men annars så, ja, ta det lite lugnt med det. På Pro-sidan däremot, där har det hänt mycket. Framförallt så ser vi då 3 nya kameror. Och som ni ser så har de blivit jättestora. Nästan lite så här så att man tycker att de är in the face. När jag har gått runt och fotat dem här hemma så är det nästan så att ungarna ryggar tillbaka när man tar upp den här och ska fota dem.
Kamerabumpen har ju vuxit, men den har ju liksom inte blivit så här gigantisk som på den här Xiaomi, men den har blivit ändå relativt mycket större. Och att de har blivit större, det ser man kanske framför allt på de nya fodralen. Där man då har de här två, så ser man skillnaden mellan den där och den där. Så ser ni att hålet är väldigt mycket större på Pro. Det som är nytt i år är också att det liksom inte är någon skillnad på kamerauppsättningen på den här och på Pro Maxen. Ville man ha de bästa kamerorna förra året så var man tvungen att köpa Pro Max och ha en ganska stor telefon. Men i år så är det liksom samma lika på de här två, vilket vi tycker om. Det finns som sagt tre stycken. Vidvinkeln har blivit ljuskänsligare och fått ännu större pixlar. Man är nu uppe på 1,9 mikrometer, vilket är väldigt, väldigt stort för att vara en så här liten, ja, liten device helt enkelt. Många konkurrenterna har ju gått upp och liksom har 100-108 megapixlar i sina lurar. Men det gör också att varje pixel blir väldigt liten. Så det de gör är att de tar 4 pixlar och slår ihop dem till en när de tar det som en vanlig bild. Och det resulterar i en bild som är ungefär 12 megapixel. Så att slutresultatet mot de där 100 megapixlarna och den här är typ densamma. Fördelen om du har 108 megapixel är att om du har bra ljus och så kan du ta en bild i 108 megapixlar som blir då superupplösning. Men det är, just nu är det mest liksom skryt. Jag tror faktiskt att stanna vid 12 är kanske lite tråkigt, men inte så dumt. Ultravidvinkeln är någonting som kom för 2 år sedan, om jag inte minns fel, med 11. Och det är ju ett jätteroligt format. Alltså att få liksom in jättemycket mer i bilden är ibland väldigt praktiskt, så att man får med mycket mer när man typ är inne. Men det kan också göra att man får roligare bilder. Jag plåtar en del inredningar bilar och då är det jättebra med en sån vidvinkel. Men tyvärr har den inte varit liksom, den är ju liksom lite sämre då än vanliga vidvinkeln. Jag har ofta slutat med att jag har kört med vanliga vidvinkeln ändå. Steget från 11 till 12 på ultravidvinkeln var jättestort. Skillnaden där är liksom, det gick från att vara en kamera som man kan typ ha på lite på ploj till en som går faktiskt att använda. Och nu med 13 så är den ännu mer ljuskänslig och ännu bättre. Och nu börjar den faktiskt bli riktigt, riktigt, riktigt bra. De här två har precis som de där två ett A15-chip i sig. Men de här två har en extra GPU-kärna, vilket gör att grafikmässigt så levererar de här betydligt bättre. Skillnaden mot förra året på de här två är drygt 50% plus. Och de här kanske då, om jag minns rätt, 15-20%. Så att det är mer drag i de här. Den tredje kameran på de här två som då inte finns med här är telelinsen. Och på 11 Pro och på 12 Pro så var de på gånger 2, alltså en dubbel inzoomning. Och på 12 Pro Max, alltså förra årets version av den där, så var den 2,5. Nu på de här två så är den gånger 3. Och det gör att man kan zooma mer såklart. Det blir mer av en känsla av att man faktiskt zoomar in på någonting. Även om det liksom inte är 5 eller 10 gånger som många konkurrenter har. Det gör också att den blir lite ljussvagare. Och jag är inte superimponerad av bilderna från den än så länge. Och jag tror också att man ska räkna med att det är en kamera som man ska liksom använda när mycket ljus. Det finns en fjärde kamera också i den här. Eller liksom man använder ultraljudvinkeln på 2 olika sätt. Förut så när man tog bilder på någonting som var nära med iPhone, då behövde man ha ungefär så här långt avstånd för att den skulle få skärpa och så, vilket var lite tråkigt. Men nu använder man ultraljudvinkeln som en makrokamera så man kan komma jättenära. Så att du tar dem så nära på ett blad att man kan få riktigt närbild helt enkelt. Och det är kanske inte jätteofta man använder det, men det är lite roligt. På senare år så har flera modeller fått makrokamera, och det finns 2 olika sätt man kan göra det på. Antingen så kan du sätta en till lins på och en ny sensor, och då är den oftast ganska kass, för att det kostar pengar att sätta på en fjärde, och att göra den bra kostar mycket pengar. Så då sätter man på en så här 2 megapixels. Det andra alternativet då är att man använder ultravidvinkeln, och det gör Samsung till exempel i sin S21, och det gör nu också Apple i den här. Allihopa de här har blivit lite tjockare. En gnutta har fått mer batteri och allihopa har också blivit tyngre. Och det kanske drabbar den här rackan mest. För Pro Maxen är ju jättestor och jättehärlig. Men den har också nu blivit kanske för tung.
Förra året så tyckte jag att den var på gränsen helt okej. Och jag körde, eller jag valde Pro Maxen mycket på grund av kamerorna. I år så lutar jag nog kanske åt att köra den här istället. Lite för att den här är lite för tung. Men vi sparar det bästa till sist. Och det är skärmarna på de här två som nu äntligen har 120 Hz. Och det har de oftast. Till exempel då när man liksom scrollar så här så behöver man ha hög uppdateringsfrekvens. Så att man ser, så att liksom text och sådär inte blir blurrigt. Vilket är fantastiskt, för när man läser så kan du hålla på och scrolla medan du läser utan att det blir konstigt som det har blivit förut. Men den ställer också om frekvensen så att när det inte behövs, så liksom när jag går in och låter den vara så här till exempel, så går den ner till hela 10 Hz. Och det gör att den sparar batteri. Men den kan också liksom lägga sig mitt emellan, till exempel en videoapp som vill liksom spela upp en film i 24 eller 30 Hz kan då göra det i den som det ska vara på den. Och då också spara lite batteri jämfört med de där som rullar i 60 hela tiden. Förra året som jag sa så var det inte så stor skillnad mellan 12an och 12 Pro. Men i år så är de här i en klass för sig helt enkelt. Jag tycker inte att det har hänt så mycket på den här sidan, men på den här sidan har det verkligen hänt någonting. Och dels så får man lite bättre kameror. Helt ärligt, om du har en 12 så tror jag inte att du kommer se jättestor skillnad i kameran om man inte liksom jämför mot varandra. Men om du kommer från en 11 eller tidigare så kommer du verkligen att se skillnaden. Men de här har ju även liksom de snabbare skärmarna, vilket alltså när man håller på med gränssnittet så här och scrollar med saker, alltså det gör jättestor skillnad. Och det är riktigt tråkigt faktiskt att Apple dröjde tills i år med att skaffa det. Det är också lite snikigt att de inte har stoppat in det i de här två. Men ja, det känns som de har gjort det för att, ja, men för att helt enkelt det ska vara större skillnad på de här. Vilket det då också är. Så att ja, min rekommendation är som sagt att om du har en 12 eller en 12 mini, behåll dem och var nöjd med dem. Har du en 12 Pro Max så är det tveksamt om jag tycker att du ska uppgradera. Har du en 12 Pro, ja, men kanske, för den här har faktiskt fått lite bättre kamera och så här. Och framförallt så har de här fått bättre skärmar. Har du en 11 eller tidigare så kommer det vara ett fantastiskt köp att köpa de här. Den här kostar en slant mer än vad den här gör. Och den här är faktiskt också framförallt lättare. Så att det här kan vara ett bättre köp för någon som inte riktigt bryr sig om de här funktionerna. Vilket jag tycker man ska göra, för skärmen är viktig. Men som faktiskt vill ha en lättare telefon. Däremot så i de dealar som jag har sett nu så är skillnaden per månad från de här två inte gigantisk. Det är någon femtlapp eller någon hundring, och det tycker jag faktiskt att den här är värd. En liten sista grej är att Apple till slut har tagit sig samman och nu säljer de här med lägsta lagringsminnet på 128 gig. Så alla de här har det som standard eller liksom i billigaste versionen. Och 128 gig klarar sig de allra flesta med. Steget upp till 256 gig i lagringsminne är 1300 spänn för allihopa. Och det kan det nog vara värt om man känner att man behöver dem. Och som om man filmar mycket eller sådär. Steget upp till 512 som också alla kommer med. Man kan köpa det. Kostar 4000 och det är ju ganska mycket pengar extra. De här två finns också med en terabyte. Och då ska man verkligen vilja använda dem som videokamera. Precis som förra året så har de här två 4 GB RAM och de här två har 6 GB RAM. Och det är också en liten anledning faktiskt att slå till på den här. För att man klarar sig på 4. Det räcker om man liksom, ja, men om du bara gör en sak i taget. Om du håller på att växla mellan appar ganska mycket och liksom, ja, gör många saker samtidigt enkelt, så räcker 6 mycket längre. Så 6 är härligare än 4. Ja, det här var en liten bibba med lurar. I år så släppte de här 4 samtidigt, så jag har försökt att köra alla de här samtidigt, vilket är lite knepigt, det är tungt i fickan framförallt. Men det är en inte perfekt radda telefoner. De här kan få sig en liten uppdatering på skärmen innan de blir härliga, men de här två är riktigt kompetenta. Och mitt val i år blir nog den här rackaren. Det här var då iPhone 13. Vill ni läsa mer om de här i textform och se mer fakta och mer siffror och så här, så gå in på febri.se.